Hallå och hej. Idag ska vi läsa Kråkan säger inte. Tjoho, tjoho, här gungar en ko. Krax, inte gunga mamma mu. Kor gungar inte. Kom, kråkan, vi plaskar i vattenpölen. Krax, inte plaska mamma mu, jag blir blöt. Usch! Hopp, hopp, titta kråkan, jag hoppar. Krax, kor ska inte hoppa kråka mamma mu. Jag får vingslag. Aj, mu. Titta plåster, kråkan. Jag hoppade över staketet och ramlade. Krax, mamma mu. Du ska inte hoppa över staket. Du ska gå som en ko. Se upp i vattenrutschkanan, kråkan. Tjoho! Krax. Inte vatten, mamma mu. Jag blir blöt, jag blir blöt, jag blir blöt. Titta, kråkan, jag stövlar. Åh, nu blir jag inte blöt. Krax. Inte fyra stövlar, mamma mu. Man ska ha två. Jag läser en bok, kråkan. Mu, vad mysigt. Nej, vad musigt, säger hon. Mu, vad musigt. Krax, inte läsa bok, mamma mu. Kor kan inte läsa. Kor ska inte läsa. Kom, kråkan, jag vill åka pulka. Du måste dra. Ryck mig fjädern. Jag tänker inte dra en ko. Du får dra själv. Jag målar, kråkan. Röd, blå och gul. Nej, så säger inte hon. Hon låter så här. Jag målar, kråkan. Röd och blå och gul. Mu, vad kul. Krax, inte måla, mamma mu. Eller, ja, grå och svart. Det är bra. Kråkan säger inte.